Patti och Angolina. Vänta. Vänta. Igen. Hallå, hej. Hallå, hej. John Howdy. Hej, hej, hej. Jag tror det var Jonas igen. Hej. Ja, eller hur? Det är mask, vet du. Oj, är det någon sån här mask? Nej, ingen sån. Jag ska förklara egentligen vad det är för något. För det är nämligen så här. Många av er vet ju om att jag är så här trollkonstnär. Ja. Eller hur? Ja, precis. Ja. Så jag brukar göra trolleri så här. Men ikväll så tänkte jag att jag ska göra en helt annan grej faktiskt. Va? Alltså, ja, för jag är ju så himla glad när man kommer in här på en underbar scen. Så här lite diskret som jag gör här. Eller ja, diskret kan man inte påstå att man kommer in på scenen och ser ut som jag gör. Jag vet vad ni tänker. Ni tänker så här. Om Thomas Brolin och Babben fick en son... Ja, du förstår va? Där är man inte så speciellt diskret. Ja, okay, nej. Men vad jag egentligen gör här ikväll är att jag är buktalare. Jag tänkte, buktalare? Ja, det är en form av illusion fast man gör det med rösten istället va? Och då, du vet hur det fungerar så här. Så jag tänkte som så här att, men i vanliga fall när man är buktalare så brukar man ha en liten dock. Vet, så här, så sitter i knät, det kör till va? Och så har man handen upp där och så sköter man munrörelsen så att man kan buktala med den va? Så, men jag har inte med mig någon docka ikväll. Anders? Nej. Har du lust att bli min docka? Nej. Kjelle? Nej. Vill du bli min docka? Ja, okej. Okej. Ja. Kom då, Anders. Nej. Nu ska vi se. Ta Kjelle. Nej, jag bara skojar. Kjelle vill. Det är nu vi ska ha masken, förstår du. För det här, det är ingen sån mask som man kan tänka sig man kan hitta här på Skansen, utan det här är en sån här mask. Det här är så kallad buktalarmask. Då fattar jag. Ja, precis. Och finessen med den är att det är en fjärrkontroll, sen så är det en liten mun här. Och när man trycker på knappen här så glappar käften där. Så kan man så här. Jaha. Du förstår va? Okej. Yes. Men det är inte samma sak när man håller den så här som om man skulle sätta den på någon till exempel. Det tänker du inte göra. Jo, får jag det? Okej, då kör vi till. Och jag är bara så här, du får se som en extreme makeover eller något sådär, så får vi se vad som händer va? Så provar vi så här på så, och då har jag full kontroll. Se, titta på mig, får se att det sitter snyggt där. Så ja, det är tjusigt så här. Okej, och då provar man så här, tittar av fram, känns det bra? Ja! Känns det okej? Ja, det här gillar jag! Ja, det här är jättekul! Är det jättekul? Ja! Det här gillar jag! Du gör det va? Ja! Visst har vi kul va? Jättekul! Titta! Gör så här. Vinka åt de som sitter där uppe. Kan säga hej till dem så här. Hallå, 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 hallå! Vinka till de som sitter längst bak där också. Tjena! Lite sexigt till de som är där borta. Kan du göra det också? Var det sexigt? Ja, det var väldigt sexigt. Lika sexigt som Lotta Engberg? Inte riktigt kanske. Nej, just precis. Men du gillar att sjunga. Ja! Du gillar att sjunga. Ja! Jag sjunger i duschen. Du sjunger i duschen? Ja! Vad sjunger du i duschen för någonting? I'm singing in the rain. I'm singing. Förstår jag självklart, gör du det? Ja! Men jag tänkte så här, vi är här för att... Eller hur? Ska vi sjunga en allsång här ikväll nu? Vill du göra det? Ja. Okej, då gör vi så här. Titta ut över den här publiken, va? Ja. Vad ser du för någonting? Idioter. Nej. Alltså jag tänkte så här, om du tittar ut över den här publiken så kan du se, vad tror du att den här publiken vill höra för allsång? Vad tror du för någonting? Helan går, sjung ha tralalalalej. Tosse. Klunk, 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 klunk. Utan, nej, men du får bestämma själv. Vad vill du göra för någonting? My way. My way? Ja. Som Frank Sinatra. Som Frank Sinatra? Ja. Det är väl ingen allsång? Skit i det, du. Det är jag som är allsångsledare. Ja, okej. Okay. Självklart, visst. Du bestämmer. Okej. Okay. Är du med då? Ja. Ska vi sätta igång? Ja. Ska du sjunga då? Ja. Ska jag räkna in dig? Ja, gör det. Okej, okay. Då gör vi det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, du ska börja sjunga. På fyra ska du sjunga. Fyra? Nej. Är du med då? Nej, jag tänkte sjunga My Way. Ja, gör det. Sätt igång då. Är du med då? Håll tyst. Ja, jag ska. Sätt igång. Okej. Okay. My Way. And now the end is near. And so I gör så här. Ut med händerna så kör vi finalen. Är du med då? And I did it my way.
John Howdy. Tack så mycket. John Howdy var det. John Howdy var den roligaste artist jag haft här på Allsång. Tycker du det? Tack så hemskt mycket. Det var snällt att du säger det. Tack så mycket. Då går det. Tack så mycket. Tack så mycket. Masken är av nu ifall ni inte märker någon skillnad. Lasse tyckte det var väldigt roligt. Det var det bästa du har sett på den här scenen. Jösses. Hörrni, vad säger ni? En Allsång på det.